Det skulle sig. Det var det skulle sig. Det har sån nej, har han kan det det har det är sån tal där det är skärna fram var det. Ja, det går sig ut där. Det är det namnet. Det är det upp uppsägning då. Ja. Nej, jeg har det startbundet, jeg har det taxibundet, jeg har det.